Hej, jag heter Katarina Synnermark och är projektledare för RDA-projektet på Kungliga biblioteket. Jag ska idag presentera grunderna i RDA, Resource Description and Access, som är de katalogiseringsregler som har ersatt AACR2, som våra svenska katalogiseringsregler bygger på. RDA utvecklas av Joint Steering Committee for the Development of RDA och publicerades första gången 2010. 2013 började reglerna användas av bland annat Library of Congress och British Library. Flera andra stora nationalbibliotek har sedan följt efter. RDA är samlat i ett onlineverktyg som heter RDA Toolkit och som man får tillgång till genom abonnemang. Presentationen som följer är en översättning och bearbetning av Thomas Brendorfers RDA in 10 Easy Steps. Thomas Brendorfer arbetar som bibliotekarie på Guelph Public Library, Ontario, Kanada. RDA är en innehållsstandard. Det betyder att den ger anvisningar om vilka data som ska registreras och hur dessa data ska formuleras i en uppsättning väl definierade element. RDA lägger tyngdpunkten vid att beskriva dataelement och relationerna dem emellan och säger ingenting om hur data ska presenteras. RDA är inte knutet till något speciellt beskrivningsformat, men i presentationen använder jag mig ibland av markexempel för att illustrera och för att det är välbekant för många. Strukturen i RDA bygger på två konceptuella modeller, FRBR och FRAD, där FRAD är en utbyggnad av FRBR. Båda dessa modeller har tagits fram av IFLA och finns presenterade i varsin IFLA-rapport. FRBR betraktar de data som finns i våra katalogposter och ställer frågan: vilka är de väsentliga ting eller entiteter som vi försöker beskriva och hur är dessa relaterade till varandra? Här har vi idén om verket, en avgränsad intellektuell eller konstnärlig skapelse. I katalogen samlar vi också data om olika sätt att uttrycka verket, till exempel genom olika översättningar. Varje sådan översättning kan sedan ges ut många gånger vid olika tidpunkter och av olika utgivare. Och när FRBR beskriver manifestationer handlar det om manifestationen av ett särskilt uttryck av ett verk. Varje exemplar kan i sin tur behandlas separat från manifestationen. Verk, uttryck, manifestation och exemplar är de så kallade grupp 1-entiteterna i FRBR. Eftersom FRBR separerar entiteterna så blir relationerna mycket lättare att se. När vi talar om ett verk så talar vi också om personer, institutioner och familjer som är ansvariga för det intellektuella eller konstnärliga innehållet i verket, alltså verkets skapare. När vi talar om uttryck talar vi om personer som förverkligar ett verk. Det kan vara översättare, sångare eller redaktörer. När vi talar om manifestationer talar vi om att ge ut eller distribuera ett fysiskt ting, och då finns en utgivare som är relaterad till manifestationen. För specifika exemplar kan vi tala om ägare, till exempel ett bibliotek som har särskilda exemplar. Personer, familjer och institutioner är de så kallade grupp 2-entiteterna. Grupp 3-entiteterna är koncept, objekt, händelser och plats och kan liksom entiteterna i grupp 1 och 2 utgöra ämnet för ett verk. FRBR säger ingenting om hur allt detta ska kodas och inte heller hur det ska visas upp. Modellen säger bara att dessa relationer finns och det är det som är utgångspunkten. Användarbehoven är centrala i FRBR och FRAD. Här ser vi det användarbehov som FRBR definierar. Hitta vad som finns som ett särskilt ämne av en särskild person med särskilda egenskaper. Identifiera är tvåfalt. Att ange uppgifter som hjälper användaren att identifiera resursen, men också att ange uppgifter som hjälper användaren att skilja mellan väldigt lika entiteter. Välja handlar om att användaren ska kunna välja en resurs med specifika egenskaper. Till exempel om användaren vill ha tag i en film men bara kan se DVD-formatet, så måste hen kunna välja bort VHS-formatet. Få tillgång till hjälper användaren att få tillgång till en resurs. Och nu några sista punkter innan vi startar med de 10 stegen. I RDA kallas fält för element. Strukturen i RDA bygger på idén om att specifika element hör samman med specifika användarbehov, det vill säga de som jag alldeles nyss nämnde. Varje element existerar för att uppfylla ett användarbehov.
Det innebär att vi i RDA inte bara registrerar data för att de finns, utan vi väljer att registrera varje uppgift för att de matchar ett specifikt användarbehov. Vissa element är obligatoriska och valda för att de stödjer de mest basala användarbehoven. Det finns två typer av element. Attributen är egenskap som är knutna till entiteterna. Varje entitet har en uppsättning attribut. De här egenskaperna är data som en användare använder sig av för att finna, identifiera och få tillgång till en resurs. Sen finns det element som beskriver relationer mellan entiteter. Och relationerna hjälper användaren att navigera i en katalog eller databas. Det här är en översikt över presentationen. Jag kommer nu att gå igenom de 10 stegen. Den första uppsättningens steg handlar om de element vars attribut hjälper användaren att identifiera, välja och få tillgång till entiteter. Den andra uppsättningens steg handlar om de element som visar relationerna mellan entiteterna och hjälper användaren att hitta entiteterna. De här 10 stegen följer kapitlen i RDA. Steg 1. Titta på den fysiska resursen. Jag kommer här att ta exemplet bok, men det kan vara vilken resurs som helst. Och vi är nu på manifestations- och exemplarsnivån. RDA säger här att vi ska återge de uppgifter som hjälper användaren att identifiera boken. Här använder RDA 2 olika termer, transcribe och record. Transcribe betyder att man ska återge uppgifterna exakt som de förekommer i resursen med vissa generella undantag, till exempel gällande stora och små bokstäver, interpunktion, diakriter och symboler etc. Det är tillåtet för den katalogiserande institutionen att etablera egna riktlinjer för detta. Att återge uppgifter från resursen exakt som de förekommer innebär att resursen så att säga beskriver sig själv. Det kan hjälpa en användare att skilja en resurs från en annan. Record betyder att man ska ange uppgifterna enligt specifika instruktioner. Det är då inte säkert att detta resulterar i en exakt återgivning av uppgifterna i resursen. De här instruktionerna finns i kapitel 2 med stödinstruktioner i kapitel 1. Vilka är då attributen som hjälper användaren att identifiera boken? Vi har huvudtitel, övrig titelinformation, upphov, varianttitlar, upplaga, utgivaruppgifter, copyrightår och serieuppgift. Identifierare för manifestationen, till exempel ett ISBN eller ett ISSN. Jag har markerat det här med mörkare blå och det är för att det hör ihop med en annan idé som har med identifierare att göra och som jag kommer att ta upp senare i presentationen. Relaterade anmärkningar. Varje anmärkning hör ihop med ett specifikt element, så det finns anmärkning om huvudtitel, anmärkning om upphov och så vidare. Alla dessa är separata data i RDA som ska anges i separata element. Steg 2. Titta på den fysiska resursen igen. Nu ska vi ange de element på manifestations- och exemplarsnivå som hjälper användaren att välja. Instruktionerna för detta finns i kapitel 3 med stödinstruktioner i kapitel 1. Medietyp och bärartyp är nya element och de ersätter de allmänna medietermerna i AACR2. I RDA bryts beståndsdelarna i de allmänna medietermerna ut och placeras i separata element. Medietyp handlar om vilken enhet som behövs för att se, spela eller visa innehållet i resursen. För att läsa en tryckt bok behövs ingen enhet och därför blir medietypen oförmedlad. Andra exempel på medietyper är video, ljud, dator. Bärartyp handlar om fysiskt medium för lagring i kombination med det redskap som behövs för att se, spela eller visa innehållet i resursen. För en bok blir bärartypen volym. Bärartyperna är underindelningar till medietyperna. Omfång handlar för en bok om antalet sidor eller blad. Mått kan vara viktigt för en användare som ska välja. Teckenstorlek och sen också relaterade anmärkningar som hänger ihop med specifika element. Steg 3. Registrera det som är relevant för användaren när det gäller att få tillgång till resursen. Instruktionerna för detta finns i kapitel 4 med stödinstruktioner i kapitel 1. Här är några exempel på element. Anskaffningsvillkor, pris, kontaktinformation, en adress eller en webbsida, restriktioner för åtkomst, restriktioner för användning, en URL för själva resursen.
Vi sammanfattar. Användarbehovet identifiera, kapitel 2. Som ni ser är vissa element understrukna här. De här elementen ska återges exakt som de förekommer i resursen, det som kallas transcribe RDA. Som jag sa tidigare finns det generella instruktioner för detta, men de är mycket mer konsekventa och har färre undantag än de i AACR2. Huvudregeln är, ta vad du ser. Här finns även alternativet att acceptera data som de är. Det gäller data som är hämtade från en digital informationskälla. Användarbehovet välja. Instruktionerna finns i kapitel 3. Och RDA kapitel 4 handlar om de element som hjälper användaren att få tillgång till en resurs. Steg 4. Nu lämnar vi den fysiska manifestationen och det fysiska exemplaret och går vidare till uttrycket och verket. RDA säger att vi ska kunna ange de uppgifter som hjälper användaren att identifiera innehållet i resursen. Instruktionerna finns i kapitel 6 med stödinstruktioner i kapitel 5. Här är exempel på element. Föredragen titel för verket. I AACR2 kallades det uniform titel. Ett verk kan ha publicerats under många olika titlar, men en av dessa titlar väljs som den föredragna titeln. I kapitel 6 finns instruktioner för hur man väljer föredragen titel för verket. Verkets form. Det kan vara att det är en roman eller en film till exempel. Årtal för verket. Det är det tidigaste årtalet som är kopplat till verket. Verkets ursprungsort. Innehållstyp tillhör uttrycksnivån. Det kan till exempel vara text eller framförd musik. Uttrycket språk. Om boken är översatt, vilket språk är den översatt till? Identifierare är här markerat med mörkare blå, för här kommer vi in på ett stort område i kapitel 6 som handlar om den auktoriserade sökingången för verket, som ni också ser markerat med mörkblått. Man kanske undrar vad reglerna för huvuduppslag tagit vägen. De finns längst bak i kapitel 6. Anledningen till det är att hela processen att välja företagen titel handlar om att identifiera verket. Det RDA ber oss att göra här är att registrera de specifika element som tillsammans bildar den en identifierare som kallas den auktoriserade sökingången för verket. Den auktoriserade sökingången för verket konstrueras med hjälp av den auktoriserade sökingången för verkets skapare, följd av den föredragna titeln för verket. Ibland kan det också behövas ytterligare element för att man ska kunna skilja ett verk från ett annat verk med samma auktoriserade sökingång. I exemplet längst ner ligger till exempel årtalet efter Annual Report så att man kan skilja den från andra årsrapporter från samma institution. Den auktoriserade sökingången för verket kan också bestå enbart av den föredragna titeln för verket samt andra element som eventuellt behövs för att skilja verket från ett annat verk. Det här gäller verk som inte har en eller flera identifierade skapare, till exempel där upphovet är väldigt diffust, som för till exempel filmer. Och här är några exempel. Då går vi vidare till steg 5. Och det gäller fortfarande innehållet i boken och vi är fortfarande på verks- och uttrycksnivån. Nu gäller element som hjälper användaren att välja just den här boken. Instruktionerna finns i kapitel 7 med stödinstruktioner i kapitel 5. Exempel på element. Innehållets natur. Det är alltså det huvudsakliga innehållets specifika natur. Till exempel kan det vara en fältinspelning av fågelsång eller juridiska artiklar. Innehållets täckning. Innehållets kronologiska eller geografiska täckning. Till exempel att en karta täcker ett visst geografiskt område. Målgrupp. En sammanfattning av innehållet. Illustrativt innehåll. Illustrativt innehåll har med innehållet och uttrycksnivån att göra, medan till exempel paginering har med den fysiska manifestationen att göra. Den som försöker följa ordningen i en markpost kan bli lite förvirrad, och det beror på att RDA knyter instruktionerna för elementen till den entitet de hör samman med. Ytterligare element är kompletterande innehåll, till exempel index eller bibliografi, utmärkelser. Har innehållet vunnit ett pris till exempel? Steg 6.
Nu går vi vidare till andra entiteter och det är här RDA utökats ordentligt från AACR2. RDA ser på personer, familjer och institutioner som entiteter med olika attribut som uppfyller olika användarbehov. Vi ska nu titta på de attribut som hjälper användaren att identifiera en person, familj eller institution. Instruktionerna finns i kapitel 9 för person, 10 för familj, 11 för institution och stödinstruktionerna finns i kapitel 8. Exempel på element som hjälper användaren att identifiera en person. Föredragen namnform för personen, alternativ namnform för personen, födelseår, titel, fullständig namnform, land kopplat till personen, boendeort, personens språk, yrke eller sysselsättning, verksamhetsområde, identifierare för personen och auktoriserad ingång för personen. Och här börjar man se ett mönster. Först går RDA igenom de olika element som identifierar en person och i slutet finns instruktionerna för hur man konstruerar den auktoriserade sökingången för personen, den som identifierar personen. Här är ett exempel. Varje RDA-element står till vänster och elementets värde eller attribut till höger. RDA har särskilda instruktioner för hur man ska ange informationen i varje element. Här ser vi hur flera av elementen har satts ihop för att skapa den auktoriserade sökingången. Här finns också en alternativ ingång. Så RDA införlivar alla instruktioner i AACR2 om hur man gör sökingångar. Men skillnaden är att RDA tar upp de ingående elementen var för sig. Steg 7. Nu går vi vidare till relationerna mellan entiteterna. Och vi börjar med de så kallade primära relationerna. Vi håller i den fysiska resursen och funderar på de inblandade entiteterna från grupp 1. Exemplaret, manifestationen, uttrycket och verket. De finns alla i resursen. Det grundläggande användarbehovet som ska uppfyllas här är att hjälpa användaren att finna alla resurser som förverkligar det särskilda verk och uttryck som finns i resursen och alla exemplar av manifestationen. Alltså, hur kan man finna samma verk eller uttryck i en annan resurs? Om de här primära relationerna handlar kapitel 17. Vi tar ett steg tillbaka och tittar på den här modellen igen. Vi pratar just nu om användarbehovet finna. Vi börjar med att söka på till exempel författarens namn och vi hittar olika verk av den personen. I posten för verket hittar vi kanske andra personer relaterade till verket som i sin tur har relationer till andra verk, uttryck, manifestationer eller exemplar. Steg 8. Ange relationer mellan verk, uttryck, manifestation, exemplar och person, familj, institution. RDA behandlar detta i kapitel 19, 20, 21, 22 med stödinstruktioner i kapitel 18. Relationer är alltså element. Och RDA anger ett antal element för dessa olika typer av relationer. Till exempel skapare, bidragsgivare, utgivare. Man tar det element som beskriver relationen och i värdet för elementet anger man den auktoriserade sökingången eller en unik identifierare. I framtiden kommer vi förmodligen använda oss mer av unika identifierare. Det spelar egentligen ingen roll, för vad jag säger är att det finns en relation här mellan en entitet, till exempel ett verk, och en annan entitet, till exempel en person. Här kan man också vara lite mer specifik om vilken typ av relation det rör sig om. Till exempel är skapare en väldigt bred term, men man kan bli mer specifik genom att ange vilken typ av skapare det rör sig om, genom att ange en relationsbeteckning som säger att det handlar om en författare eller en kompositör. De här relationsbeteckningarna hittar man i appendix I. Och i Mark 21 finns det koder för dem som vi använder redan idag. Vi ska gå igenom ett par exempel. Vi har ett verk. Vi har relationselementet skapare. Vi har ett värde för elementet. Den auktoriserade sökingången för Ernest Hemingway. Och vi har en relationsbeteckning, författare. Vi har ett uttryck. Vi har relationselementet bidragsgivare. Värdet för elementet, en auktoriserad sökingång och en specifik relationsbeteckning för relationen. I det här fallet en översättare.
Vi har en manifestation. Vi har relationsmedelementet utgivare. Och vi har ett värde i form av en auktoriserad sökingång. Vi har ett exemplar. Vi har relationselementet ägare. Vi har ett värde. En auktoriserad sökingång som representerar en ägare. Och en relationsbeteckning som specificerar relationen. Nu ska jag gå igenom relationselementen. Här finns en skillnad från AACR2 Mark. När du en gång har bestämt vilka som är ansvariga för resursen du har framför dig så ska du bestämma dig för vad som ska vara huvuduppslag och vad som ska vara biuppslag. RDA ber dig att vara lite mer specifik i fråga om relationerna mellan dessa personer, familjer eller institutioner och verket, uttrycket, manifestationen och exemplaret. För ett verk finns det två relationselement, skapare eller annan person, familj eller institution kopplat till verket och till dem flera relationsbeteckningar. Det finns bara ett relationselement för uttryck, bidragsgivare, men flera relationsbeteckningar. Det finns flera relationselement för manifestation och sedan några få mer specifika relationsbeteckningar. Vi har tre relationselement för relationer till ett exemplar och några mer specifika relationsbeteckningar. Här är ett exempel på hur man ska tänka. Det här är en CD med musik. Colin Porter är kompositör och sångare. Han sjunger duett med Teresa. Det finns en huvudtitel. Vilka är relationerna här? Jo, verket har en skapare. Det är Colin Porter. Porter, Colin, är värdet för relationselementet skapare. Och kompositör är den relationsbeteckning som talar om vilken typ av skapare rör sig om. Här har man använt den utskrivna termen som finns i RDA Appendix I. Och det kan man göra. Men i Voyager brukar vi ju använda markkoder i delfält 4. Till exempel hade vi skrivit CMP istället för kompositör. Hade det rört sig om en författare hade vi angett AUT. Så det här är alltså ingenting nytt. Att vara kompositör ger Colin Porter rätten att vara i den auktoriserade sökingången för verket. På uttrycksnivån har vi två relaterade personer. Porter Colin är sångare, liksom Teresa. Vi ser här hur RDA plockar isär informationen vi har och visar att det rör sig om olika typer av relationer till olika entiteter. Colin Porter har en relation till verket som skapare och till uttrycket som sångare. I Mark ser det ut så här i en sträng där Colin Porter får två funktionstermer eller koder efter sitt namn. Teresa hamnar i 700. Vi går tillbaka till modellen igen. Säg att vi har hittat ett verk och vi hittar information om att detta verk är en omarbetning av ett annat verk eller att detta verk är en del av ett annat verk. Nu handlar det om relationerna mellan verk, uttryck, manifestationer, exemplar och andra verk, uttryck, manifestationer, exemplar. En verksentitet är relaterad till en annan verksentitet eller en uttrycksentitet är relaterad till en annan uttrycksentitet och så vidare. Om detta handlar steg 9. Visa relationer mellan verk, uttryck, manifestationer, exemplar och andra verk, uttryck, manifestationer, exemplar. Fyra olika kapitel, ett för varje entitet. 25, 26, 27, 28 med stödinstruktioner i kapitel 24. Relationselementen på högsta nivån är bara fyra. Relaterat verk, relaterat uttryck, relaterad manifestation och relaterat exemplar. Man väljer ett element för den relation man vill beskriva. Och sen kan man specificera ytterligare hur denna relation ser ut med hjälp av en relationsbeteckning. Och som eventvärde anger man den auktoriserade sökingången eller en identifierare för den entiteten. Beteckningar för relationer mellan verk, uttryck, manifestationer och exemplar finns i Appendix J i RDA. De är inte översatta till svenska ännu. Här ser vi också en annan konvention, strukturerad beskrivning och ostrukturerad beskrivning. Strukturerad beskrivning är, kan man säga, en strukturerad beskrivning av den andra resursen med det element du vanligen ser i en katalogpost. Ostrukturerad beskrivning är egentligen en anmärkning som man kan lägga om man inte vill vara så specifik. Du kanske vill säga att ett verk är baserat på musik av Gershwin. Du säger att det finns ett relaterat verk, men du vill inte vara mer specifik än så. Andra element är till exempel nummer på del, det är för ingångar för serier. Det finns här
Det finns här eftersom det rör relationen mellan den bok du har i handen och den serie den är en del av. Här anger man den auktoriserade sökingången för serien, men eftersom numret är en del av relationen så hittar man det elementet här. Anmärkning om källa är ett annat element. Och här undrar man kanske var dessa relationer ska läggas. I bibliografiska poster eller i auktoritetsposter? RDA ger inget svar på det. Man kan välja. RDA handlar bara om relationer mellan olika ting. Hur man konstruerar sin katalog eller visar upp den för användaren är en helt annan fråga som RDA inte tar ställning till. Jag ska nu gå igenom några exempel som visar på relationer mellan verk och användaren av auktoriserade sökingången. Här har vi ett exempel på ett verk som är en parodi på ett annat verk. Board of the Rings. Jag kommer att använda relationselementet relaterat verk. Värdet för elementet är den auktoriserade sökingången för det relaterade verket. Relationsbeteckningen blir parodi på verk. Här i presentationen använder jag de engelska relationsbeteckningarna eftersom de inte är översatta ännu. Så här ser det ut kodat i Mark. Det är kanske inte sättet man vill att det ska se ut på, men relationskoden måste vara unik. En parodi på ett uttryck är ju en annan typ av relation. I det andra exemplet har vi en del i en serie. Vi har en relation mellan den bok vi har i handen och serien den ingår i. Seriens auktoriserade sökingång är värdet för relationselementet relaterat verk. Relationsbeteckningen specificerar ytterligare med i serien och sist elementet nummer på del. Markfältet ni ser här innehåller all denna information. Den säger att det finns ett relaterat verk, en serie. Värdet är den auktoriserade sökingången för serien och man får också veta vilken del i serien det rör sig om. Nu ska vi titta på några exempel på strukturerade beskrivningar som visar relationer mellan verk, uttryck, manifestationer och exemplar. Det här är ett exempel på ett verk som innehåller flera andra verk. Vi väljer relationselementet relaterat verk och värdet är en strukturerad beskrivning. Relationsbeteckningen är innehåller verk. Och så här ser det ut i Mark. Nästa är en strukturerad beskrivning av relationen mellan två uttryck av samma verk. Relationselementet är relaterat uttryck. Värdet en strukturerad beskrivning och relationsbeteckningen är förkortad som uttryck. I Mark ser det ut så här. Det är inte så väl strukturerat i separata element. I RDA däremot finns det kontrollerade element som vi kan använda. Och så några exempel på ostrukturerade beskrivningar. Vi har ett verk som är en lärarhandledning till ett annat verk. Relationselementet relaterat verk. Värde för elementet är en anmärkning om att det relaterade verket finns tillgängligt online. Vi har ett uttryck. Vi använder relationselementet relaterat uttryck. Värdet för elementet är en anmärkning om att det finns en förkortad version. Vi har en manifestation. Vi använder relationselementet relaterat manifestation. Och värdet för elementet anger sin anmärkning om att filmen finns i ett annat format. Vi har ett relaterat exemplar och det här handlar om en specifik kopia. Som jag sa tidigare kan det ibland vara svårt att avgöra vad som ska ligga i bibliografiska poster och vad som ska ligga i auktoritetsposter. Instruktionerna kan verka otydliga. Men det finns relationer som ska läggas i auktoritetsposter. Här har vi ett exempel på några relationstermer som de ser ut i nya auktoritetsposter enligt RDA i Mark. Vi har verket, romanen Dr. Zhivago som är relaterad till två andra verk. Det är två filmer med samma namn men med olika år. Det finns relationsbeteckningar här som specificerar relationen och som genererar se även anmärkningar i kataloger. Nu till det sista steget, steg 10. Det finns ytterligare en uppsättning relationer och det är relationer mellan personer, familjer, institutioner och andra personer, familjer, institutioner. Instruktionerna för dessa relationer finns i kapitel 30, 31, 32. Ett för varje entitet med stödinstruktioner i kapitel 29. Relationselementen på högsta nivå är endast tre. Relaterad person, relaterad familj och relaterad institution.
Värdet för elementen ska vara en auktoriserad sökingång eller en identifierare. Sen finns det också relationsbeteckningar som ger mer specifik information om relationen samt några element för ytterligare information, anmärkning om källa och några till. Några exempel. Vi börjar med den här entiteten, en pseudonym. De behandlas fortfarande som separata entiteter, precis som i ACR2. Relationselementet är relaterad person. Värdet på elementet är en auktoriserad sökingång. Relationsbeteckningen är verklig identitet. En institution, eller i det här fallet ett jazzband, Miles Davis Quintet. Relationselementet är relaterad person och värdet för elementet är den auktoriserade sökingången för personen och relationsbeteckningen grundare. En person. Den här gången använder vi relationselementet relaterad institution eller relaterad instans. Och värdet blir Sonny och Cher som är den auktoriserade sökingången för gruppen. En institution, en restaurang och relationselementet blir relaterad familj. Och värdet blir den auktoriserade sökingången för den relaterade familjen och relationsbeteckningen blir grundande familj. Nu tänker jag sammanfatta de 10 stegen i RDA. Vi började med manifestationen och exemplaret. Vi tittade på attribut som hjälpte användaren att identifiera, välja och få tillgång till. Sen gick vi över till innehållet i verket och uttrycket och sedan vidare till andra entiteter, personer, familjer och institutioner som är kopplade till resursen. Kapitel 11-16 handlar om ämnesentiteter och endast ett av dem har lite information och det är kapitlet om platser. Och så till sist de 4 sista stegen som handlar om relationerna mellan entiteterna. Och där var presentationen slut. Om ni vill veta mer om det RDA-projekt som pågår på Kungliga biblioteket så kan ni titta på vår webbsida. Det går också bra att mejla oss på mejladressen ni ser här i presentationen. Och då vill jag bara tacka för mig.